Här får man väl inte cykla eller? Jo då, man får cykla här. Kom med så ska jag berätta varför. Hej allihopa! Vi står här i en skog i Nacka och ska prata med Olle från Stockholms stigcyklister om just stigcykling. Tack för att du ville hänga på oss här ute i skogen och prata om ditt ämne kan man väl säga. Det gör jag gärna. Så, vad är då stigcykling för någonting? Ja, stigcykling det är ju all cykling som sker utanför grusväg och asfalterad väg. Så på stigar helt enkelt. Är det som man brukar kalla mountainbike-cykling? Ja, precis. Alltså förr så brukar man ju översätta mountainbike med terrängcykling. Okay. Men det ger oftast association att vi cyklar rakt ut i terrängen. Men det gör vi inte. Vi cyklar ju på stigar. Så att därför tycker vi att stigcykling är en bättre benämning på vad det är vi gör. Verkligen, det är ett mycket mer beskrivande ord. Vem lämpar sig stigcykling för? Liksom, kan Svensson ge sig ut eller är det liksom toppidrottsmän eller hur funkar det liksom? Stigcykling skulle jag säga lämpar sig för alla. Kan man cykla så kan man hålla på med stigcykling. Sen så får man ju ta det i den nivån, i den svårighetsnivån och den kvaliteten eller det man vill. Det är som med allt utövande. Jag kan tänka mig att det finns stigar för alla egentligen, alla svårighetsgrader. Absolut, och nu för tiden så finns ju väldigt mycket anlagda stigar och områden som är mycket bra lämpade för nybörjare. Sen så har vi naturstigar som oftast är lite mer svåra och lite mer krävande, men det kör man på ett tag och lär sig så går det också. Hur kommer man då igång med stigcykling? Säg att jag bestämmer för att börja cykla. Det första skulle jag nog säga, det är att ta kontakt med andra cyklister. Och där är ju Facebook väldigt bra. Man kan in och leta på de Facebookgrupperna som finns på de som håller på med stigcykling i sitt eget område. Eller också kan man börja med Vi som älskar mountainbike. Den finns en grupp som är täckande i hela landet. Då kan man fråga om det finns några som i sitt eget område håller på. Och sen så en någorlunda schysst cykel helt enkelt. Sen så ger man sig ut. Det är så man börjar. Ja, fantastiskt. Då när det kommer till här en någorlunda schysst cykel säger du. Vad kan det kosta att komma igång? Vad är det man behöver för cykel? Man ser ju era jättehäftiga fulldämpade varianter, men var kan man börja? Ska du köpa nytt så om du börjar med en hardtails som vi säger, det är en cykel som inte har bakdämpare utan bara har dämpare fram. Okay. Då, om vi ska prata pris så kanske runt 5 000 kronor. Annars är begagnat ett jättebra alternativ. Så där kan man hitta billiga cyklar. Jag har kört på begagnade cyklar i några år, flera år faktiskt innan den här och de har jag fått för 2-3 tusen, så att det är absolut, det kan man hitta. Det är en ganska bra summa att ta sig in i en ny hobby och det är en väldigt bra sysselsättning också, men det är motion, man kommer ut och det är liksom, det är friluftsliv i allra högsta grad anser vi. Varför vill man ta sig ut i skogen på cykel? Vad är det som lockar med stigcyklingen? Det är ett sätt att uppleva naturen till exempel. Du kommer kanske längre med vandring. Det är ett sätt att utmana sig med, om man gillar den tekniska utmaningen i cyklingen. Det är ett sätt att träna om det är det som lockar eller ett umgängessätt helt enkelt. Precis som att man vandrar eller paddlar kajak eller håller på med någonting annat i naturen. Jag kan tänka mig också att stigcykling går bra att kombinera med just camping också. Absolut, det är många som håller på med det och då är vi inne på någonting som kallas för bikepacking. Där man har med sig utrustningen. Vanligtvis så har man packningen på cykeln och har med sig tält och en vanlig campingutrustning som man har när man vandrar. Och sen så ger man sig ut och cyklar och sen slår man upp sitt tält i någon fin liten skogsdunge vid någon sjö eller någonting och så fortsätter man cykla nästa dag. Fantastiskt, det är någonting för oss skulle jag nog vilja säga. Det här ämnet då, att samsas på stigarna med vandrare och annat friluftsfolk. Hur funkar det egentligen? Jag personligen tycker det funkar bra. Jag har hållit på att cykla till de här skogarna sedan 90-talet och har faktiskt inte haft speciellt många konfrontationer med andra brukare. Det finns naturligtvis och det finns många som inte vill se oss i skogen. Men vi har ju rätt att vara här på allemansrättens
rättigheter, precis som alla andra. Sen så kan det finnas lokala föreskrifter om vi pratar om naturskyddsområden och sådana där naturreservat och så vidare. Behandlar man med varandra med respekt och man inte skrämmer varandra så att säga och man är snäll och trevlig så brukar det gå bra. Precis. Det låter lite som allemansrättens inte störa, inte förstöra. Och det gäller ju inte störa varandra helt enkelt, liksom, och inte förstöra naturen. Ja, sen så är det ju så också att det finns ju många studier som man tittar på slitskador jämfört cykling och vandring och även hästar till exempel. Ja. Och där ser man ju att cyklingen inte sliter mer än vandrare. Okej. Utan de är i stort sett jämförbara. Det som sliter det är att det är mängden människor som rör sig. Om man då lockar ut fler människor genom att det är fler som ger sig ut i naturen och som börjar cykla, då blir slitaget större. Men det är inte för att de cyklar utan det är för att de är där helt enkelt. Ja, och nu när vi ändå pratar om det här med slitage på stigar och naturen och sånt där. Det är väl någonting som ni på Stockholms stigcyklister försöker sprida kunskap kring? Ja, det är det. Tillsammans med andra stigcyklingsföreningar som finns ute i landet så försöker vi bland annat föra ut kunskapen till allmänhet och till makthavare och de markägare hur det ligger till med slitage i stigar. Och också kunskap om att bygga hållbara leder som funkar både för vandrare och cyklister och för andra. Och många av de stigar som vi har nu för tiden är ju stigar som inte är anlagda utan de har uppstått, det är antingen brukstigar eller djurstigar som man har anlagt eller som man har fortsatt att använda. Därför är de kanske inte alltid på det mest hållbart lämpligaste stället. Så att då vi inom Stockholms stigcyklister, vi har mycket kontakt med kommunerna i Stockholms län. Och bland annat så jobbar vi ju mycket med Nackareservatet och tittar på hur vi ska kunna få in cyklingen där. Eller cyklingen finns där, vi försöker bara tillsammans med förvaltare och kommuner att hitta former för att vi ska kunna vara där tillsammans med andra. Ja, det är det handlar om, att samsas egentligen. Tack så mycket för att du ville hänga med oss ut i skogen och prata stigcykling. Jag har känt att jag har lärt mig ganska mycket mer om det här nu. Och jag hoppas att ni tittare också kan snappa upp ett och annat om det här. Och kanske våga ta steget ut och prova stigcykling också. Tack än en gång, Olle. Som vanligt lägger vi alla relevanta länkar i beskrivningen under videon. Och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Följ oss på Instagram och kika på vår hemsida friluftskanalen.se.